Ja, då har vi John och Johannes från Avatar här, eller hur fan var det med namnet? Avatar blir Avatar. Jättebra. Avatar blir jättebra. Vi har ju en gemensam fäbless, som det heter, för det här med att vända och greja på ord. Backslang. Vad heter det? Backslang. Eller slackbang. Vad är det? Det är när man vänder på den. Alltså det är det? Ja, okej. För vi hade ju, det var, vi snackade lite grann det här alltså efter sändningen då, kan jag tillägga för er som kollar på det. Vi hade någonting som hette tonartshöjning. Vad fan blir det bakligen? Hornartshöjning. Hornartshöjning. Man byter plats på begynnelsebokstäver. Precis, jag hade skrivit något på hemsidan här om smullfockat. Det är också rätt roligt. Men hade några andra Aptus liv där, eller var det? Ska vi ta några? Ja, om man frågar hur läget är och så. Ja, tackar som frågar. Ja. Det blir ju frackar som tågar. Och fans av Kalanka kan bli glada åt att pattknull blir knattpull. Fullmånen blir ju faktiskt mullfåne. Mullfåne blir det, och precis. Och nu runt jul när man bakar så kan det hända att man knådar bullar. Och knådar bullar blir givetvis... båda knullar.